Hvordan synes det gikk? Ja, det var väldigt jobbigt i början. Jag kände mig inte speciellt pigg och jag kände mig egentligen aldrig riktigt stark under loppet här, men jag hade fruktansvärt bra skidor, glid, och det kändes bra på stakning, men uppför så funkar inte riktigt. Så jag vart förvånad att jag kunde ta igen ledargruppen här några kilometer innan målet, för jag hörde inget tidsavstånd heller fram till dem, utan och såg ingen. Sen skymtade någon där fram och sen var jag kapp helt plötsligt. Du låg ett minut bak på Skramstad. Hur klarte du att hämta in det? Ja, det är bara liksom att åka på. Sen vet jag inte hur snabbt de åkte där framme riktigt heller, men det var lite besvärligt på fjället. Det var ganska starkt blåst och spåren hade blåst igen. Jag såg ju dem, ja, men en minut framför mig, men under den tiden så hann spåren blåsa igen, så det var lite besvärligt där. Men sen var det fruktansvärt bra förhållande på slutet, så det var kul. Hur ska du fira ikväll? Ja, det blir inte så mycket. Jag ska åka hem, men dottern ska ha kalas imorgon, så jag måste hinna hem till kalaset för henne då, så det ska vi fira. Hur syns du löp gick? Jag tyckte det gick ganska bra. Jag kände mig, jag var otroligt sliten i veckan och efter Engaden, så att det var bättre än väntat faktiskt. Och för mig var det viktigast att ta hem Fiskmaraton Cup då. Och det lyckades jag med någon poäng i alla fall. Blev du påverkat mycket av all vinden så där? Ja, det är klart, det ligger i front i backarna, så var det ju ganska tungt då. Och så var det ju mycket folk och mycket drivsnö, så det var, det är klart det är tungt att gå fram. Men det gick ganska sakta där också, den biten. Hade du bra ski? Jag tycker absolut jag hade. Jag tyckte jag hade bättre glid än en snitt i alla fall. Det får man absolut vara nöjd med. Och sen kanonfest också, så det var, hade riktigt bra skidor. Brukte du någon taktiker underveis? Nej, ja, men för mig var det som sagt viktigast att ta hem kuppen. Så att det var, jag försökte ändå hålla lite tryck i alla fall, så att det inte skulle komma för mycket folk i kapp bakifrån. När du går virken, pratar du mycket med de andra? Nej, ganska lite prat. Det är något ord så där med Anders någon gång, men annars var det inte många ord eller. Så det är ganska tyst låtet där ute. Hur har du tänkt att fira ikväll? Ikväll då blir det en härlig bilresa upp till Östersund på 6 timmar, och sen blir det gå hem och lägga sig och sova tror jag. Och sen är det Norefjäll om 2 veckor, så det är sista i Ski Classic då. Så det blir sista hårda race i år då.